Mina damer och herrar. Mina shonosar och kusar. Välkomna till Sean Atzis nya föreställning. Det är strikt förbjudet att filma under showen, så stäng av era telefoner och rikta blickarna mot scenen. Nu! Mannen ni alla har väntat på. Mannen som har skapat blattehumor i Sverige. Ge all eran kärlek. Ge all eran respekt till Sean, the man, Atzi! Kul, roligt, se så mycket folk här, stanna längst fram, välkommen. Välkommen, trevligt att du kunde vara här idag. Verkligen, man måste ta hand om dem, bror. Välkommen, säg till om du behöver, det kan vara Skatteverket, om man vet inte. Säg till om du behöver någonting, verkligen, tack. Läget i Göteborg, fan, tack så jättemycket för att ni kommer, men tack för att ni stöttar en kurs som behöver pengarna. Jag är född och uppvuxen i Stockholm, men Göteborg det är som andra hemma. Jag har spelat alla i mina shower här. Tack så jättemycket för att ni kommer och stöttar mig. Det betyder jättemycket för mig. Och jag vet att jag har blivit tjock. Vi får det där ur vägen. Så vi kan gå vidare med showen. Koncentrera inte på det. Vad ska jag göra? Vi sa tvättbräda, jag har tvättstuga. Det är fattat. Det har gått för långt. Ja. Det har gått för långt. Som Sverigedemokraterna, 20%. Det har gått för långt. Min farbror, han är en sån, han röstar på Sverigedemokraterna. Det har gått för långt. Det är dags. Det har gått för långt. Han röstar på dem, min farbror. Han tror han ska betala mindre skatt eller någonting. Han vet inte ens vilka han röstar på. Han bara, de är mycket fin Svensk-demokratisk högerparti. Han är fin Jonas Åkerman, mycket fin kille. Han har ingen aning. Vad heter du, svenska tjejen, blondinen? Vad heter du? Jessica, trevligt att du kunde komma, verkligen. Vi har några blattar här. Vad heter du, bror? Martin. En gång till. Martin. Var är du från, Martin? Makedonien. Oj, du bröder. Martin och Jessica. Vad fint. Jag kan se så här reklamen redan nu. Ni håller varandra i handen. Martin och Jessica. När uppehållstillstånd behövs. Jag älskar dig, skriv på de här papperna. Fan, jättekul att vara här, men tack så jättemycket för att ni kom. Jag håller på med stand-up nu, jag är inne i min 14:e år, men det här är fjärde som vi spelar in här. Jag håller på tack. Men det här, jag håller på 14 år, det är fortfarande ett mysterium för min pappa. Han förstår inte det här, att folk betalar för att se mig, han fattar inte. Ja, de betalar för att det går inte. Vem kunde tro att det skulle bli så här bra när vi hittade dig framför en moské? Vem kunde... Ja, jag gillar mig sen jag var liten. Han bara, valla, vi hittade dig framför en moské. Det var en lapp på dig, det stod mata inte. Vi matade dig, du vägrar gå. Mycket som har hänt i mitt liv, mycket som har hänt i mitt liv sen jag var här i Göteborg. Jag har blivit pappa och fått en liten pojke. Tack! Jessica, jag blir alltid lika förvånad när folk applåderar när jag säger jag blir pappa. För mig det är så här, han kan göra barn, applådera honom. Jani, den funkar, applådera. 14 år har jag hållit på, man. Och du vet, man gör mycket sjuka jobb med det här med stand-up. Jag gjorde ett av mitt livs sjukaste jobb förra vintern. Jag var uppe vid Riksgränsen. Jag blev bokad av 12 stycken Tele2-chefer. Och köra stand-up på Riksgränsen. För er som inte vet var Riksgränsen ligger, det är precis mellan Sverige och Norge. Det är Sverige, Jani. Gud har tänkt, Sverige behöver ett rövhål. Riksgränsen. Jag gjorde ett stand-up jobb för 12 Tele2-chefer tillsammans med Thomas Di Leva. Jag och Thomas Di Leva, vem gjorde den bokningen, ja? Vem tänkte, Sean the Man, Thomas Di Leva, det blir bra show. De har ingen aning om vem jag är. Det var några chefer, de bara, fan vad tjock Dino har blivit, de vet inte vem jag är.
Jag kollar, ni skrattar med mig. De där cheferna, de skrattar åt mig. Jag kände mig smutsig. Det var såhär, ta in roliga blatten till kaffet. Och jag bara... Jag kände mig smutsig efter jobbet. Jag bara, det här var inte bra. Ja, det här kändes inte bra. Jag gör jobbet, så efter mig, det är Thomas Dileva, bror. Thomas Dileva kommer upp. Han har sin långa klänning, han har håret. Han har fruktkorn med sig. Han kastar frukt i de här teletråkerna. Han kallar apelsin, banan, äpple. Och så blir han lite nervös när han sjunger. Han kollar mig i ögonen så här. Han bara, vi har bara varandra. Och jag bara, Thomas, du har bara dig själv. Jag har inte ens betalat fakturan. De har inte ens betalat fakturan. Jag skiter i det. Sen vi ska gå, innan vi kör vidare, fan, kan ni alla ge en stor applåd till min crew, de som alltid backar mig. Min manager Andreas, för Daniel där uppe, jag tror ni som filmar, mina kusiner uppe på Amir, de från DBG, bästa grabbarna. Och om det är någon som vill ha upp oss till stånd, de har det bara. Kom fram efter showen, Jessica, hon är här. Vi är i Riksgränsen, vi har det här jobbet. Sen jag och min manager, vi ska åka tillbaka till Stockholm. Så vi har gjort jobbet, allting har gått åt helvete. Vi ska tillbaka till Stockholm. Och för att komma till Stockholm, du måste ta flyget från Umeå. Så det är en liten bilfärd där. Så in i bilen, jag blir hungrig. Så jag säger till min svenne manager, jag har alltid en svenne med mig när jag åker. Man måste ha. Nej, nej, ni skrattar. Man måste ha en svenne. För de kan prata med polisen, vi kan inte. Nej, vet du, vi blattar är rädda för polisen. Och det är våra pappas fel. Det är våra pappa som har fucking lagt in det i huvudet på oss. Sen vi var små, han har lagt in det i huvudet på oss. Vi är rädda för polisen. Blatte killar här inne. Kommer någon när man var liten och man fick åka bil med babba när man satt där framme? Från ingenstans. Han bara, polis, man bara, blablabla. Det finns i oss. Kolla blatte tjejer, när ni kommer ut och Åhléns, de är metallgrejerna. Ni bara, Fatma. Svennar är inte så. Svennar ser en polis och bara, hallå konstapeln. Vad är med äldre generationens blattar också, typ våra föräldrar? Varför ska de låtsas prata bättre svenska än vad de gör? När de pratar med polisen, skolan, banken. Man bara, vi vet du blatte, sluta låtsas. Jag hörde min farsa säga sjuka grejer. Jag hörde min farsa säga en gång till polisen exakt så här. Vad är som försiggår här? Pappa, vad sa du? Idiot, något försiggår här, jag vet. Så vi är tillbaka, vi är på väg till Stockholm och på väg dit, jag blir hungrig, så jag säger till min svenne manager, jag bara, fan Andreas, jag är hungrig för att jag har ett gig i Stockholm på kvällen, jag vill käka någonting innan vi går på flyget, kan vi äta någonting innan? Och han är såhär, ja det kan vi, ja. Det är min imitation av varenda svenne som finns, ja det kan vi göra, ja det är allt jag har, ja gudarna ska veta det, ja. Så vi går runt, bror, jag vet inte hur jag ska förklara, vi är mitt i ingenmansland. Alltså, det finns ingenting. När jag säger ingenting, jag menar ingenting. Finns ingen väg, finns inga människor, finns inga träd, finns ingen luft, finns inga mål, det finns ingenting. Vi hittar en pizzeria. Vet du vad pizzerian heter? Pizzeria överallt. Men det är inte överallt, det finns bara en och den är långt ifrån mig. Vi kommer in i den här pizzerian och det är en blatte som jobbar där. Kommer in i pizzerian och han känner igen mig när jag kommer in. Han bara, åh, det är du, Shanti! jag är hungrig. Jag bara, jag är Shanti, vad ska jag säga? Så han bakar min pizza, kollar han på mig. Han bara, Shanti, du är från Iran, va? Och jag bara, nej, jag är inte från Iran, jag är kurd. Och när jag säger jag är kurd, han bara, va? Jag är också kurd! Jag har alltid trott du är från Iran. Var är du kurd ifrån? Jag är kurd från Turkiet. Jag är också kurd från Turkiet. Var är Turkiet där du från? Jag bara, vi är från en liten by i Turkiet som heter Celep. Du vet säkert inte vad det är. Vi är från Celep. Och när jag ser Celep, han bara... Celep? Du... Vem son är du? Det visade sig att vi var kusiner. Och vilken snål kusin, han tog betalt för pizzan och allting, den fucking jävla påsnar. Han säger till mig, ta lite sallad. Sallad är gratis, idiot, alla tar sallad. Bygg på en läsk, ta halva betalt. Nej, han tog pengar och kollade mig i ögonen. Han bara, kom fler gånger. Han slog inte in den, ingenting.
Vi gör saker inte annorlunda, men vi funkar inte på samma sätt. Och om man verkligen vill veta skillnaden mellan svennar och blattar, försök att låna bil åt dem. Svennar är så snälla. Man bara, Stefan, får jag låna din bil? Ja, självklart. Kör försiktigt, det är halt ute. Lämna tillbaks den när du är klar bara. Adjö. Man går till en blatte, man bara, Mahmud, får jag låna din bil? Walla bror, jag har inte betalat försäkring på 3 månader. Och sen om du ska fylla på den, det är hälften blyfri, hälften diesel, den är från Ryssland. Och om du ska svänga höger, gör så här med armen, blicka, känner pappa. Och om Aina stoppar dig, walla, du känner inte mig, jag känner inte dig, det är din bil. Som sagt, jag har blivit pappa, jag har en son. Han är 5 år. En, vad jag vet. Jag har turnerat mycket. De kan knacka på från spårlöst försvunnen när som helst hemma hos mig. Sean Attik, var du boden 2010? Ja, det var jag. Ja, den här lilla hör. Baba. Han blir skägg än vad jag har den här lilla. Som alla de här blattarna som kommer till Sverige. De är 37 år. De bara, no, I promise, I'm 14. Och svennar, gå på det där! Hugo, ser ni inte? Han är 37, han ljuger, han är 14. Alltid samma sak. Och det står alltid någon jävla håla så här tidning, så här Sölvesborg-tidningen, så här, de har varit i skolan och bara, Mahmud vann loppet i mellanstadiet. Det är klart att han är 37 år gammal. Han står i duschen så här, han bara... Barnen bara, Mahmud tittar konstigt på mig. Det är alltid någon stackars svenne äldre par som inte vet bättre. De adopterar Hassan från Azerbaijan. Han bara... Och deras ögon bara, det har gått för långt. Min son, han är 5 år. Han heter Kian, min son. Vi har döpt honom efter alla Kian i världen. Vad är det med svennar och djurnamn till era barn? Svennar gör så, jag hos oss blattar, det är fult. Man kan inte ge djurnamn till sina barn. Svennar gör. Där är min son Björn, okej. Okay. Hans bror Sten, what the fuck? Hans syskon Solsken, Mossa, och vad är det här? Det är som han är knullade ut i skogen och bara tittar runt för namn. Han bara, Björn, Solsken, Mossa, Sten, och någonting. Vänta, det som är fucked up, de ger människonamn till sina husdjur. Det här är min hund Peter. Min katt Marie, what the fuck är det? Jag har en polare som är arab, han har en hund, han har en tax. Som heter Taxi. Han går ut hela dagen, han bara, taxi, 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 var är min taxi, var är min taxi? Har man sett min taxi, var är... jag tappar bort min taxi. Min son, jag ljuger inte när jag säger det här i Göteborg, jag har tatuering här med hans födelsedatum. Min son är född efter september. Han är född terrorist. Kolla svennar, du vet som kund när jag säger min son är född efter september, svennar kolla på mig som att jag har planerat skit. Det var inte så att jag var hemma och jag bara, that's for America, född efter september! Vi kan inte fira hans födelsedag. Och våra svennegrannar tror att vi firar efter september. Det är så kurder ute på gården. Så och det blir skitdålig stämning när jag kommer med hans tårta. Det är så 2 höghus och 4. Blåsigt ljuset bildade bara vad kurvar jag hade blåsigt. Hur många är dina barn? Applåderar ni som har barn för att höra. Applåderar ni som har barn. Ja, Makedonien, du har barn. Kolla, vi som har barn, bror. Vi kan aldrig förklara för de här som inte har barn. Den här kärleksfulla, den här fina, otroligt underbara känslan av att lämna dem på dagis. Det här lämnar min son, jag vet därför jag bara, Allah! Han står där vid dörren, baba, vad fuck you doing? När kommer du, baba? Jag kanske kommer. Jag kanske inte kommer. Här har du en rödvin, klara dig själv. Jag kommer efter 5 när jag nyktrar till. Ja, han går på dagis. Han är tuff.
Attityd, kaxig. Jag undrar var han har fått det ifrån. Det kan vara jag. Jag lär han gå på dagis, styr och ställer på dagis. Hon startar gäng på dagis. De heter Kurdidos. Ja, ni skrattar, det är inte roligt. Häromdagen han hade hotat mattanten. Han hade gått fram till henne 5 år. Han bara... Var är pannkakorna? Lyssna gumman. Du tar hand om mig. Jag tar hand om dig. Jag ska hämta och lämna han på dagis. Speciellt lämna honom. Jag vet inte, jag slipper han i 8 timmar. Barn på hans dagis, de älskar mig. Alla barn på hans dagis, de älskar mig. De tror jag är Sean Banan. Och vet, jag behöver den här bekräftelsen. Jag bara, rumpan. Häromdagen när jag skulle hämta honom, kommer fram en unge till mig, 3-4 år gammal. Och det är barn. De kan skryta om så här sjuka grejer. Häromdagen när jag ska hämta, han kommer fram en unge till mig, 3-4 år gammal. Han kommer fram så här, han bara, Sean! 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 Vad, lär mig! Titta vad jag kan! Och det är som vuxen, du måste bli imponerad av skiten. Du bara, vad högt du hoppar! Gud vad duktig du är! Vad man egentligen vill säga, man vill kolla med ögonen, man bara... Men är du efterbliven? Är du mongol? Vet du hur enkelt det där är för mig? Skryter du om att du är guru? Missuppfattar inte när jag gör så här, man får inte slå barn. Jag säger det, man får aldrig slå barn. Tro mig, jag har kollat upp det, man får tydligen... Jag har googlat slå barn. Vi är mesföräldrar, ja, vår generation, vi är mesföräldrar. Vi gör som barn, vi är riktiga så här... Nej, inte bowling, vad fan heter det? Inte bowlingföräldrar, vad heter det? Curling, curling. Fan, vilka bowling är på? Jävla upprepp. Aziz, skriv strike, jag gjorde strike. Du ska prata med barnet. Du ska berätta dina känslor och han ska berätta sina känslor. Och dina känslor tillsammans med hans känslor ska bli... Ola, han är 5 år, hur mycket känslor har den här jävla? Vad har hänt med jag dödar dig? Föräldrar säger inte längre jag dödar dig. Kommer du ihåg bror när man var liten? Jag dödar dig! Jag kommer ihåg när jag var liten, jag var 7-8 år gammal hemma, min mamma hon gav mig en glass. Hon bara, här kurbanen, ät den här, men om du spiller, och det fastnade i mitt huvud tills jag var 17-18, jag åt glass nerifrån upp och... Ja, när du är barn och äter glass, du ska vara lycklig, du ska vara glad. Du ska inte stå på en plastpåse i vardagsrummet. Jag vill inte ens ha glass. Jag önskar att det var ett skämt. Bra skratt, bra skratt. Jessica, snål Svenne. Snål Svenne. Du, jag betalar 200, jag ska skratta för 500. Få mig att skratta hår, jävla latten. Jag kommer ihåg när... När min sons mamma, när hon var gravid, jag är singel, jag är inte tillsammans med henne längre, så jag är ute och dejtar igen. Jag dejtar bara tjocka tjejer här, okej? Okay? Inga smala tjejer, jag hatar fucking smala tjejer. Kolla, vi har några smala tjejer där. Ja, ni smala tjejer, ni är sura hela tiden. Och jag kommer på varför, ni äter inget, ni har ingen energi i kroppen, det är där. Gör en experiment efter showen, gå till någon bar, gå fram till en smal tjej, hej, det enda du får är fuck you! Gå härifrån, Mahmoud! Gå fram till en tjock tjej, hej! Ja, hon har ätit, hon har energi, hon mår bra! Du har inte ätit middag med en smal tjej, du kan inte föra en konversation, hon har ingen energi i kroppen. Hon småsvimmar framför dig, hon bara... Jag ska bara vila mina ögon. Tjocka tjejer är bäst, älskar tjocka tjejer. En tjock tjej kan aldrig överraska dig, för att man hör dem var de än är.
ett middag med en tjock tjej, hon skiter i, hon beställer åt dig. Jag beställer, Sean, jag beställer. Hej, två Big Mac och Company, två fyra kyckling, två cheeseburgare och en Cola Zero, jag bantar. Vad ska du ha, Sean? Jag tror du åt till oss. Jag kommer ihåg när min sons mamma, när hon var gravid, så gick jag till min son är första barnbarnet i Göteborg. Så jag gick till min pappa och ska berätta för min pappa att han ska bli farfar. Så jag var bara, det är något jag måste berätta. Du ska bli farfar, vi ska bli föräldrar och vi ska få en pojke. Jag glömmer aldrig vad min pappa sa till mig i Göteborg. Han kollade mig i ögonen, han bara, Sean, backa framåt. Han säger backa framåt. Hur fan backar man framåt? Min pappa har två grejer som han säger som det fucking förvirrar skiten i mig. Han säger backa framåt och så säger han stressa lugnt. Det går inte. Sean, nu när du ska bli baba, du måste tänka på en sak. Barn, de är som pannkakor. Den första blir alltid fel. Jag är äldsta barnet. Jag är först i min familj. Jag bara, baba, jag är först. Han bara, valla, vi tappar dig många gånger. Vi har gjort mycket fel. Mina föräldrar, de brukar aldrig komma till mina föreställningar. Men när de kommer, då ska min farsa alltid påpeka något som fuck jag inte har tänkt på. För ett tag sedan, mamma och pappa var på ett av mina föreställningar i Stockholm. Och jag har en grej i min show där jag imiterar en homosexuell. Jag vet inte varför jag kollar på dig, bror. Förlåt. Det kan vara den där tajta tröjan, faktiskt. Den där tröjan är kroppsmålning, hur tajt var den där? Bas, hur kom du in i den där? Hur många hjälpte dig med den där? Vad gjorde du? Gick du på Dressman och bara, ge mig bägge gästningar. Jag vill att Sean ser mina bröstvår. Du kommer vänta på mig utanför. Eller? Vad är du från, bror? Vad är du från? Jag är kurd. Vi går vidare! Är det din tjej, eller? Ja. Jessica, är det din tjej? Ja. För henne är det kärlek. För dig, uppehållstillstånd. Hur länge har du varit tillsammans? Två år. Två år? Varför svarar inte du, Jessica? Du vet inte ens att du har han kidnappat dig eller någonting? Jessica, blinka två gånger så vi vet att han kan rädda dig eller någonting. Wallah, hon är med mig. Min mamma och pappa är på en föreställning i Stockholm och som säger, jag imiterar en homosexuell, jag har ingenting mot homosexuella, men jag imiterar en homosexuell på scen, så efter föreställningen, min farsa han kommer fram, så han är lite smått irriterad i Göteborg. Han kommer fram till mig så han bara, Sean, backa framåt. Du vet den där bögen du gjorde på scen? Ja, baba. Du gjorde honom lite för bra. Är det någonting du vill berätta för mig, eller? Ja, nu det är så, skäms inte. Kom ut ur lådan. Kom ut ur lådan. Och jag bara, det heter inte kom ut ur lådan, det heter kom ut ur garderoben. Han bara, hur stor bög är du med mig i garderoben? Räcker inte en låda för dig? Sluta, mamma. Varmt, ja. Saknar värmen nu igen, nu när det börjar bli kallt. Jag hatar när det är kallt. Vi blattar inte gjorda för det här vädret. Mina föräldrar också, ja. Ni ska fly från Kurdistan. Fly någonstans varmt. Vad gör ni här? Fly till Hawaii, fly till Thailand. Det är min farsa, han bara, jag fryser. När de föds, de ska också frysa. Alla ska frysa. Det jag saknar mest när sommaren är över, jag saknar grillsäsongen. Vi blattar kan grilla. Grill är våran grej. Är du blatte, du kan grilla. Vi är född med shish i handen. Vi kan grilla. Vi är inte som svennar. Svennar ska grilla fyra pers, fyra korv, fyra brädden. Ska vi lyxa till det? Bostongurka. Det äter något så äckligt som bostongurka. Bror, när vi blattar grillar, vi tar över gården, ängen, fotbollsplanen. Det är ingen grill, det är en festival man har där ute. I somras vi delar ut stämpel och armband till släktingar så vi vet vem som kommer in och ut. I somras, min farbror han kom, han hade tagit med sig en madrass till grillen.
Jag bara, farbror, vad ska jag göra med madrass? Han bara, idiot, jag ska äta, jag ska sova. Det är vad jag säger. Och det är alltid den äldre farbror, det är hans jobb, han ska grilla. Han, det är alltid, alla har den där farbror, han som tar över grillen direkt när han kommer in. Om det är en ung kille vid grillen, han blir irriterad. Han bara, gå därifrån, gå därifrån, gå därifrån, gå därifrån. Han har med sig verktyg hemifrån. Han har den här kartongbiten, han har 20 år. Vad är det ljud av? Den brinner inte, ingenting. Han har den här. Han har två hår för, han står så här i grillen. De har någon speciell teknik de brukar. Och de sjunger alltid så gamla kurdiska låtar. Batmanerai, batmanerai, inerai, inerai, inerai. 40 pers, varsågod. Alltid när man han som grillar, när man bara, kaka, maten är klar, kom och ät. Han bara, wallah, jag är inte hungrig. Det är klart, du äter mer än alla vid grillen, det finns ingen kött kvar. Min favorit är när Sven, när pappan kommer med sina barn och han ser att blatten har tagit över gården. Han kommer så här, man, nu ska vi grilla, tydligen inte. Och vi bjuder alltid svennarna när de går förbi, eller hur? När så Sven, när familj går förbi, hela släkten grillar och man bjuder alltid Sven. Och hej, Svenne! Svenne! Jo! Ja, Svenne! Kom hit, Len! Svenne! Kom hit! Kom hit, kom hit! Gunne! Herre, jag har grillat den. Den är jättegod. Jag köpte ett färsk i morse. Smaka den. Du måste smaka, annars du är rasist. Om du vill få en Svenne att göra det du vill, säg annars du är rasist. De gör vad du vill! Min Svenne är med. Fuck, jag ska berätta. Han bara, min Svenne är manager, vi har på ett kurdiskt bröllop. Han vägrar att dansa. Hela dagen, han dansar ingenting. Jag bara, Andreas, du måste dansa. Han bara, jag dansar icke. Jag bara, men annars du är rasist. Lite dans skadar ingen. Här, smaka den. Den är mycket god. Jag har grillat i morse, köpt färs. Smaka den, annars du är rasist. Smaka. Ja... liten smakprovskada här ingen. Herre min dal. Kredit. Vad är det jag äter för någonting? Vad är det här? Ola, det är sådär... vad heter den... Jag köpte i morse, jag har glömt, vad heter den? Vad heter den, jag? Hassan? Hassan? Gun, chia gun? Det är punkkiller, det är punkkiller, det är punkkiller. Ja, det är inte första gången. Förfästar man alltid innan grillen. Svenne, ni kan förfästa. Svenne är grym på förfästa. Om du förfästar med en Svenne, du är full i en månad, bror. De går all in i din förfästa. Bira! Nu är det shots! Balkanfolk också. Har vi några serbkroater? Har vi några här? Applådera för er. Ja. Balkanfolk, ni är grymma på förfästa också. Ni går all in i en jebenti kurats. Vi kurder, nu är det förfest! Tjena Garme. Det är inte samma sak. Står man alltid bilder på sig grill och lägger upp det så här på Facebook, Snapchat, Instagram. Det var grill. Vi åt kött. Och den, jag vet inte kött ser ut. Jag hatar när folk bara typ säger, det är sol. Man bara, jag går ut, jag ser sol. Du behöver inte lägga upp det. Folk gör slut, ja, på sociala medier. De dumpar sina pojkvänner, flickvänner. De gör slut, de skriver. Du vet, när jag var ung, bror, om du ska dumpa din Gary, det var stora grejer. Typ, hon var otrogen, du var otrogen. Hon slog dig, du slog henne. Du baxade hennes tv hemifrån. Det var stora grejer. Nu bara, det är slut. Varför? Han gillar Malins bilder på Instagram. Det är slut. Det är slut. Tagga Ahmed Berhani. Och ni tjejer, ni är alltid så känsliga när ni gör slut på sociala medier. Ni bara, det är slut.
vi delade på ordet kärlek. Jag tog kär, du tog lek. Ahmed Berhani, han bara, jag har henne runt lillfingret. Nej, det har du inte. Svennebrudar, man kan jiddra med svennebrudar. Man kan bråka med svennebrudar. Kolla Jessica, om du och jag var tillsammans, det finns inte mycket du kan göra som skrämmer mig. Fattar du? Svennebrudar är inte så. Blattebrudar, hoho! Det är en helt annan femma. Det är inte ens en femma, det är en tia. Det är en helt annan femma. Vad ska du göra? Du kan inte göra mycket som skrämmer mig. Det värsta du kan göra... På måndag, du ringer Migrationsverket. På onsdag, jag sitter på en åsna i Kurdistan. Mina släktingar, Sean, vad gör du här? Valla, det var en Jessica i Göteborg, nu gör jag Blattebrudar, de flippar ur. De flippar ur. Vad är det med blattebrudar och förvandlas till Beyoncé när ni bråkar med er? För er som inte vet, varenda blattebruds största dröm, det är att vara Beyoncé eller Kim Kardashian. Det är deras största dröm. Bror, har du aldrig haft en blattebrud som har kommit fram till dig så här va? Walla, alla mina kompisar säger jag är lik Kim Kardashian. Man bara, ulan du är mer lik Kim Källström än Kim Kardashian. Du är närmare honom än henne. Man kan be en svennebrud dra, det händer ingenting. Svennebrudar, de är lugna bre, de är lugna. Man, ja, det räcker, jag svennebrud, gå härifrån, jag orkar inte. Gå härifrån, det räcker, gå. Men be. Lugna ner dig. Vet du vad jag gör nu? Nu går jag och köper lite Ben & Jerry. Och så kommer jag hem. Och så pratar vi om våra känslor. Det är det bästa som har hänt mig. När vi killar hörde det där, vi bara, jag ska det också, jag ska det också. Blattebrudar är inte så. Ja, ni förvandlas till Beyoncé. Jag har hört och sett med mina egna ögon, egna öron. Mitt på Sergels torg i Stockholm. Det är tusentals människor. Jag vet inte vad som har hänt, jag vet inte vad som, ingenting. Jag hör bara den här blatte killen flippa på sin blatte tjej. Mitt på Sergels torg, det är tusentals människor och han flippar ut. Han bara, det räcker jag, det räcker. Gå härifrån bäst jag, valla bäst jag. Jag orkar inte med dig, jag du krullar min hjärna. Jag går härifrån, det räcker jag. Och hon ba, Janne du man. Janne nu du man. Lyssna på mig din åsna. När jag säger hoppa, du ska inte säga hur högt. Du ska säga varifrån. Alla sina tjejer, alla sina tjejer, alla sina tjejer, alla sina tjejer, alla sina tjejer. Men blattebrudar hörde när jag låter, alla sina tjejer. Vad ljuger? Det här är ingen stand-up, bror, det här är dokumentär, skriv ner det här, alla sanning. Blattebrudar är fina. Har vi några tjejer från Iran här? Persiska tjejer. Applådera för höra. Fuck er, okej? Okay? Jag snacka om vad skitglad att säga. Den är brud, bror, man kan, de är inte så, persiska brudar, ni är väldigt, tro mig, jag vet, jag har varit tillsammans med, ni är väldigt märkesfixerade, ni älskar era märken. Svenne brudar är inte så. Du kan lura dem från jävla muffins från Lidl, de är nöjda. Persiska tjejer, ni älskar era märken. Det som är fucked up, ni persiska tjejer, ni är de enda som inte kan uttala märkena. Gumman, vilken fin väska. Det är Mark Jacob. Jag har köpt Mark Jacob. Gumman, vilken fin sjal. Det är Burberry. Då är det hennes hål, hennes ögonbryn. Nej, vilken fina glasögon. Det är lurtrun. Det är lurtrun.
Samira. Det är lite rutin. Jag har köpt lite rutin. Jag önskar att det var ett skämt. Bra skratt, bra skratt. Du kommer dö när som helst. Som säger jag blev pappa. Min pojke är 5 år. Och, du, grejen med min son, är 5. Jag är född och uppvuxen ute i förorten. Jag är riktigt asfaltskille. Så jag är född och uppvuxen ute i förorten. Men jag flyttade in till stan i Stockholm, i Södermalm, länge sedan. Så min son, han är född i Södermalm. Han har bara svennar runt omkring sig. Alla på dagis är svennar. Alla hans kompisar är svennar. Jag lovar att jag blir jätteorolig. Ja. Och Svenny skrattar, han kommer gola ner mig någon dag den där jävla. Han är som en svenne, han pratar som en svenne. Häromdagen han kommer från dagis, jag bara, hur mår du min pojke? Han bara, lägg as vårdnadshavaret. Gud! Och tar dig till förorten och baxar lite bilar. Så du... Ja, jag vill inte att han ska bara ha svennar runt omkring sig. För att vi alla, vi har varit med om saker och ting när vi var liten. Vi har varit med om saker och ting med våra svenna kompisar när vi var små. Vi alla när vi var små, vi har haft den där horungen som har sagt till oss, vänta i mitt rum, vi ska bara äta. Jag vill inte äta. Jag vill inte att han ska ha så. Han kommer en brrrr. Du får vara hungrig idag, vad ska du? Många frågar mig, min son, så här, hur är han liksom? Är han rolig eller är han så tuff eller är han så? Han är jävligt rolig. Alltså, han är inte som mig, men han är rolig. Han har en grej som han brukar, han... Jag ska berätta helt sanning. Vi komiker när vi är här uppe, vi lägger till och tar bort grejer för att det ska bli roligt. Men det är 100% sanning, för att ni ska få en bild över hur min 5-åriga son funkar. Vi kollade på tv för en månad sedan och min son har ett favoritprogram som heter Julia och djuren. Det är en tjej, hon går runt och letar efter djur så att typ, nu ska vi hitta en hund, H-U-N-D. Och min son, han bara, baba, H-U-N-D. Och så ska han gå runt och hon ska leta efter kameler. Så hon säger så här, nu ska vi leta efter kameler, de börjar på K. Och min son, han bara, baba, kameler, K! Så hon går runt, hon hittar ankor istället. Okej, okay, hon hittar ankor och då säger min son, baba, baba, hon hittar ankor, ankor börjar på K! Ja, ja. Min pappa hade rätt, den första blir alltid fel. Jag bara, håll om, ankor börjar inte på K. Ankor börjar på A, det finns ingen anka som börjar på K, vad pratar du om? Han kollar på mig, han bara, kalanka baba. 5 år gammal. Det är min son, han är mitt allt för. Han får göra vad han vill, när han vill, hur han vill. Det är klart för. Men en grej, jag inte vill att han ska vara lik mig i Göteborg. Jag vill att han ska vara en bra student, en bra elev. Jag var inte det. Det många inte vet om mig. Jag gick gymnasiet i 3 månader, sen fick jag sparken. Jag lovar, de bara, han är för smart. Nej, du vet, jag är född uppvuxen förorten. Du går i gymnasiet, jag är vilse. Hamnar i bråk varje dag upp till rektorn. Och våran rektor, han var svidig, men han var tuff som fan. Jag gick upp till rektorn och han var såhär, jag hamnar i bråk igen, Sean, hur ska vi? Du vet fan, jag går i gymnasiet, jag är tuff som fan. Hur gammal är man när man går i gymnasiet? 27, 28, hur? Jag gick om några år. Så han bara, hur ska vi lösa det här? Jag bara, vad ska du lösa? Lös den här, vad ska du lösa? Du är rädd för dig bara för att du är rektor. Stick härifrån! Säg vad du ska säga, ring vem du ska ringa. Ingenting skrämmer mig, idiot. Jag ringer din pappa. Ring inte min mamma! Och alla bilar, skolan börjar 7, jag kommer klockan 5, jag svär på Gud. Ring inte min mamma! Vår rektor, han ringde alltid min pappa. Och som jag sa tidigare, våra äldre, de har någon grej, de ska prata bättre svenska än vad de har. Så rektorn bara, ja, Shana hamnar i bråk nu igen. Och min pappa bara, ack, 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 ack. Det roliga ack betyder bajs på kurdiska. Jaha, Sean hamnar i bråk nu igen. Men vet du vad, rektorn? När Sean kommer hem så ska jag och hans mor sitta ner med honom. Och så ska vi lösa det här som en familj med kärlek och med respekt. Skulle du kunna få prata med Sean? Baba! Jag dödar dig om du kommer hem. Så på gatan, din jävel. Du är inte min son längre. Bråkar, hä? Bråkar, hä? Ska jag komma dit? Ska jag komma till skolan?
Ska jag komma dit? Ska jag komma dit? Det finns inget som skrämmer en blatte unge lika mycket som när baba säger i telefon, ska jag komma dit? Man lämnar landet, brorsan! Byter namn efter namn, ansikte. Det finns två grejer som skrämmer skiten ur vilken blatte unge som helst. Nummer ett, det är när baba säger i telefon, ska jag komma dit? Nummer två, det som är ännu värre, blattarna här inne. Kommer ni ihåg när man var liten? Den här blicken man fick av mamma. Kolla blattarna. Oui. Sen när Jessica sa, jag har aldrig fått, jag vet. Kommer ni ihåg den här blicken när man var liten? Den blicken man fick av mamma. När man gick hem till folk. Och de hade lagt fram så här frukt och godis. Och du åt mer än vad du ska göra. Och din mamma, hon skämdes som fan. Hon bara, det finns hemma, de äter inte. Men när vi kommer att äta. Abo, jag blev rätt på riktigt. Din mamma ger den där blicken. Du ska få stryk. Det garanterar, när du kommer hem, din mamma ska slå skiten i dig. Och vad gör man som barn? Man äter och gråter samtidigt. Mahmad! Ge mig chips, ge mig chips. Sean, varför gråter du, Sean? Och det är när barn gråter, de får den här rösten. Jag ska dö! Man gick och la sig klockan 4 på eftermiddagen för att inte få stryk. Kom nu, när man visste att man ska få stryk. Man gick och la sig så tidigt som möjligt. Klockan 4, solen är ute, mamma öppnar dörren, du bara... Ljuger jag, bror? Eller när man börjar erkänna skit som man har gjort i skolan för pappa på väg till föräldramötet. Man vet att de ska gola ner dig i skolan. Man bara, ja, det kanske är bättre om jag erkänner allting när vi kommer hit. Och du går och håller hans hand. Du bara, pappa, om de säger att jag har tagit pengar från klasskassan, det var inte jag. Och så löp hon dig när ingen såg. Kommer du ihåg den? Och där nyp mig när folk ser så jag har vittne. Aj! Du visste exakt hur hon ska nypa. Vänta tills vi kommer hem. Värsta när hon nöp, det tog typ 5-10 sekunder innan smärtan kom in, eller hur? Hon bara, ja, jag undrar om hon... Svimma framfram. En bra show. Bra show än så länge. Alla där uppe, ni mår bra där uppe också. Kul att ha er. Ja, vi gör saker och ting annorlunda, ja. Jag lovar. Det bästa med att vara andra generationens blatte, alltså vara född och uppvuxen här fast av föräldrar från ett annat land, det är att de åker till sina hemländer varje år, man slipper dem 3-4 månader. Jag är aldrig så kaxig mot min pappa som är i telefon när han är i Turkiet. Han bara, när du backar fram och jag bara sticker ifrån. Han bara skriver. Jag har en fråga till alla blatte kvinnor här inne. När ni ska åka till era hemländer, när ni kommer fram till flygplatsen. Jag har en seriös fråga. När ni kommer fram till flygplatsen. Det står 30 kilo. Varför tar ni med 300 kilo när ni ska åka ner? Min mamma gör det varje år. Varje år i Göteborg. Ja, det är för många kilo. Varje år gör samma sak. Alltid. Men min mamma är smart i Göteborg. Hon kommer en halvtimme, 40 minuter efter alla. Och så delar hon ett extra kilo till folk som står i samma kö. Det ser ut som att hon delar ut kokain. Hon bara... Gör den här till mig när du kommer till stan. Han vattar och kommer.
Alltid samma sak, varje år. En söt svensk tjej vid incheckningen. Varje år det är samma sak. Söt svensk tjej vid incheckningen. Ja, ni har alldeles för många kilo ner. Hur ska vi lösa det här då? Och då plötsligt min mamma, hon bara... inte kan svenska. Svenska inte finns. Inte många kilo. Inte svenska kan. Men din son bredvid dig då, han kan väl svenska? Nej, han är mongo. Han är invecklingsstörd. Är du mongo, Sean? Jag ska spara 300 kronor, jag leker mongo, vad ska jag göra? Det sjuka är inte att ni åker ner till era hemländer med 300 kilo. Det är som är fucked up när ni kommer tillbaks, ni har 500 kilo mer. Fucking torkade grönsaker, kryddor, ötter, mikrovågsugn. Men vem tar med sig en mikrovågsugn från Turkiet? Det var det roligaste jag såg i somras. Min mamma kom ut i gaten, hon bara, hjälp mig, Osta, hjälp mig! Varje år det är samma sak. Nu i somras när mina föräldrar kom hem från Turkiet. Så jag hämtar dem från Arlanda och så kör jag hem dem. Och sen så när jag ska åka tillbaks, 5-10 minuter senare, min pappa ringer mig. Och Göteborg, min pappa ringer mig. Han bara, Sean! Fort backa framåt! De har gjort ett innebrott hemma hos oss. Vi har haft innebrott. Fort backa framåt! De har gjort inbrott hemma hos mina föräldrar. Och jag blir jätteorolig. Så jag vänder om, åker tillbaks. Och på väg dit, jag börjar tänka så här. Jag bara, fan, undrar vad de här tjuvarna har tagit. För grejen är det här. Mina föräldrar, de bor i en hyresrätt, förort. De har inte fatt att ta. Nere i Kurdistan, de har MTV Cribs hus. Med svarta pengar ner bara. De har ingenting att ta. Jag svär på Gud, vad ska tjuvarna ta? Ja? Svartvit TV, kassettspelare, mikrofon Turkiet. Det finns ingenting. Jag tyckte mer synd om tjuvarna. De måste komma in i lägenheten och bara, ja, som djur de lever. Så jag vet, tjuvarna har inte tagit någonting i Göteborg. Men, när försäkringsbolaget kom dit. Min farsa, han bara, de har tagit mina två Rolex, de är borta. Jag parkerade min Mercedes i vardagsrummet, de har tagit min Mercedes. Walla, jag hade Picasso-samling, de har tagit hela min Picasso-samling. Sean fixar kvitto till Picasso, idiot. Och min mamma varje år när hon är där nere i Kurdistan, hon tar alltid bilder på släktingar som jag har fucking ingen aning om vem det är. Så ska hon alltid förklara för mig vilka de är. De bara, Sean, oj, den här killen, vad är korpan i? Han är så fin. När kurdmammor gör det här med huvudet, de saknar älskare. Eller när de börjar kalla dig för sina inre organ, då älskar de dig. Han är mina lungor, mitt lever. Sean, vet du vem är han? Vet du vem är han? Det är din morbrors son. Hans klasskompis, arbetskollegas, mammas, tvillingsyrras, fjärde mans, lillebrors, bästa kompis. Du måste ringa. Jag ska ringa. Hallå? Muzaffer? El Kulbane? Sean? Hallå, Zafer. Yes, it's Sean. Yes. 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 Wallah, yes. I don't know how you can come to Sweden. I don't know how you can come. Alla mina släktingar är samma sak. Hur kommer vi då? Ibland ser jag ut som en ambassad. Jag har ingen aning. På planen kom hit. Jag vet inte. Vad är det med mina släktingar också när de tar bilder från Kurdistan? Varför ska det alltid vara någon träd, någon buske, någon blomma med i bilden? Hassan, vi ska ta en bild. Vänta, träd. Min favorit är lukta på blomman nerifrån. Du har tagit bild på min farbror. Han satt mellan två buskar. Det såg ut som han satt och sket. Han bara... Och det är enda anledningen till varför jag inte åker ner till Kurdistan. Inte för att jag inte kan, inte för att jag inte vill. Jag åker inte ner till Kurdistan bara på grund av toaletterna. För er som inte vet, det är ingen toalett. Det är ett hål. Ja, det är bara det. Det är ingen med. Det är bara ett hål. Det. Första gången jag var inne på toalett i Kurdistan, jag gick in, jag gick ut på en gång. Jag bara, baba, de har baxat toaletten där inne. Gå in, jävla turist, gå in. Jag skäms för dig.
Du står där inne och kollar det här hålet. Du bara... Det här är värsta jag har varit med. Kusin, kan du lyfta mig någonting? Jag vet inte. Det värsta är inte hålet. Det värsta är om du missar hålet. Du står där inne 40 minuter och gråter. Du bara... Jag ska rösta på Sverigedemokraterna! Varje år samma sak. Vi påverkas inte av samma sak, ja. Musik är en grej, jättestor skillnad mellan svennar och blattar, det är sant. Typ det, ni svennar, ni har en grej som vi blattar inte har. Och det här, det blev mer uppenbart för mig när jag blev pappa. Ni svennar, ni har så fina barnvisor. Blattar har inte. Ni sjunger så fint för era barn när ni vaggar. Ni bara säger, åh, lille katt, lille katt, lille söte katta. Shh. Jag älskar dig. Björn Stenmosse. Vad ska jag sjunga till min son? Jag är kurd. Ska jag sjunga till min son? Det min mamma sjöng till mig när jag var liten, eller? Det är bror överallt, vi har inget namn, min bror är död! Vad innan han var? Han gråter hela tiden. Problemet med oss blattare, vi måste ha musik från vårt eget land och med vårt eget språk för att det ska påverka oss. Vi påverkas inte av svensk musik eller engelsk musik. Det går inte... Det går inte in. Nej, det går inte. Svensk musik, engelsk musik. Darling, I get the fuzz. Vi måste ha musik från vårt land, från våra språk. Det är då det går in i hjärtat. Och jag har kommit på varför. Jag har tänkt på det, jag har kommit på varför. Anledningen till att vi blattar inte påverkas av svensk musik, engelsk musik. Vi måste ha musik från vårt land, vårt språk. Det är för att engelsk musik och svensk musik har inte den här... Ah, det gör inte. Arabiska, ah, habibi, persiska, ah, doktaram, ah, kashengam, kurdiska, ah, gulum, ah, dilam, turkiska, ah, janumsun, ah, gulumsun, svenska. Oj vad jag är kär, oj vad jag är bra. Oj vad hon är bra. Det går inte in. Problemet är, jag sjunger svenska barnvisor till min son, men jag... kurdifierar dem lite grann. Så att han vet att det är svenska barnvisor, men jag kurdifierar dem. Problemet är, Göteborg, när jag kör kurdifierade barnvisor, jag tror jag är Ibrahim Tatlises och jag har min egen koncern. För er som inte vet vem Ibrahim Tatlises är, han är Mellanösterns George Michael, det är Ibo, okej? Okay? Ibo är bäst, ingen är bättre än Ibo. Problemet med Ibo, du blir självmordsbenägen när du lyssnar på den där rösten. Ja bror, det är så. Ja. Du sitter i bilen, frun är perfekt, barnen mår bra, para finns, araba fin. Men när Ibo säger lej lim lej, jag ska döda mig själv alla här inne. Så jag sjunger kurdifierade barnvisor till min son när jag vaggar honom. Så jag sjunger till honom så här. Åh Kian, babas fina, fina pojke. Blinka lilla stjärna där, hur jag undrar var du är. Fjärran lockar du min syn, blinka lilla stjärna där. Wallah, blinka lilla stjärna där. Lilla snigga! Lilla snigga! Lilla snigga! Akta dig! Sticker från jävla unga jävel! Behöver vi talam? Har du någon ull för mig? Beshe, har du någon ull? Walla kardas, säcken full. Billa kardas, säcken full. Två par strumpor åt min bror.
kärlek, respekt. Tack så jättemycket. Hallå, hallå, ursäkta. Kan man få beställa? Det är så cool.